Den här lilla filmen kommer handla om fotoanalys. Och vad är då fotoanalys? Jo, precis som i de flesta andra områden så ligger det mycket tankeverksamhet bakom det som vi får som färdig produkt, så att säga. Om du använder till exempel en app så möter du bara slutresultatet av den här appen. Det vill säga det här gränssnittet som du använder när du trycker på de olika knapparna för att ställa in saker på din app. Till exempel om du spelar ett spel och så vidare. Men bakom det där som du möter ligger ju flera timmar av arbete för att få produkten att se ut så precis som du ser den. På samma sätt är det ju med ett fotografi. Du möter bilden och du ser någonting. Du får en upplevelse, du känner en känsla, du kanske får en tanke. Men ofta har fotografen tänkt väldigt mycket kring den här bilden innan den har presenterats för dig. Ni har varit inne lite på komposition och provat själva och så. Och även i uppgiften inspirerad av en fotograf så har ni också fått formulera lite tankar kring den här fotografen. Och det är en del i att analysera, tänka på komposition och tolkning. Och vi ska gå lite närmare på det här nu. Det första vi kommer att kika lite närmare på, det är kontext. Och vad är kontext? Jo, det är vilket sammanhang man möter bilden. Möter du bilden i din telefon, i en tidning, på webben? Är den skickad till dig från en kompis, är det en professionell fotograf och så vidare som har tagit den? Eller är det kompisen som har tagit den? Det sammanhanget vi möter bilden i spelar roll för hur vi tolkar bilden och upplever bilden. Om vi kollar på, bryter ner kontext snarare, så finns det två begrepp. Det finns inre kontext och yttre kontext. Jag kommer kolla lite på inre kontext just nu som ni ser. Den inre kontexten, det har ni redan varit inne och snokat på, det är komposition. Det är alltså hur fotografen har valt att framställa bilden vid fotograferingstillfället och i efterarbetet med redigering till exempel. Det är rent estetiska val som fotografen har gjort för att visa upp någonting och framställa det på ett visst vis. I inre kontext finns det ett begrepp som är hämtat från retoriken, som heter synekdoke. Och vad det innebär, det är när man låter en del beskriva en helhet. Man tar ut en liten del för att beskriva någonting större. Till exempel kan ni höra det när politiker pratar ofta, så kanske de hänvisar till ett möte med en viss person. Man kan höra ofta av politiker att jag träffade Gösta 85 nere på stan och han beskrev sin verklighet som ditten och datten och så vidare. De tar ut ett personligt möte och sen så använder man det för att beskriva en helhet. Man pratar ju inte om det bara liksom random, ur ingenting, utan det är ju i ett sammanhang där det här personliga mötet ska ge någon form av legitimitet till det man pratar om. Till exempel, pratar du med just 85, ja då kanske det handlar om äldreboende, till exempel äldreboendesituationen, där man vill belysa någonting inom det med det här mötet, den här delen så att säga. Och här på den här bilden då, så ser ni en tragisk bild på vad jag tolkar är som en mor som har förlorat sitt barn kanske, eller barnet är väldigt sjukt. Det är någon form av, barnet är väldigt smalt och den här kvinnan är också väldigt smal. Och jag tolkar det som att detta är någon form av katastrofområde i Afrika. Det är min tolkning, jag vet inte alls var den här bilden kommer från egentligen. Men just att jag gjorde den tolkningen innebär ju att jag sätter in den i ett större sammanhang. Ofta kan man se en sån här bild i reportage i tidningar som handlar om just katastrofer där flera hundratals människor kanske har dött i svält och så vidare. Då kan man ofta få se en bild där en person får liksom symbolisera hela det här, den här katastrofen till exempel. Om vi växlar till en helt annan typ av bild, i det här fallet då en reklambild,
Så kan man tänka sig också att den här synekdoken fungerar omvänt. Om vi har den här mamman och barnet som får symbolisera den här svälten, till exempel i en dagstidning, så har vi här istället en reklambild där omgivningen ger ett visst värde till produkten här vid. Produkten i det här fallet är ju den här bilen. Detta är hämtat från en Volvo-reklam. Och bilen finns med, men det är framförallt det som är runt omkring bilden som skapar vår tolkning av den. Det vill säga helheten som är runt omkring får skapa vår tolkningsbild här. Ungefär som att det är tvärtom från föregående bild då. Och vi läser in då i den här bilden att det här är en pålitlig stark bild som klarar, bil rättare sagt, som klarar av mycket. Den klarar till exempel av att befinna sig i den här miljön. Yttre kontext, vad är det? Jo, bild i samspel med sin omgivning. Det kan till exempel vara text i en reklam. Vi ser en bild och vi ser en text och tillsammans läser vi dem ihop så att vi får en tolkning av det, ett budskap. Som i det här fallet så ser ni en liten reklamkampanj från Trafikverket där det står mobil i bilen, överstruket, och sen kan man då läsa mobil i livet. Och detta är helt enkelt en reklamkampanj för att uppmärksamma folk på att de inte ska köra bil och prata i telefon samtidigt. Och då så leker de ju då med kombinationen text och bild här vid. Det vill säga, om vi bara tänker bort texten och bara ser på bilden, så är det bara en bild på en handikappsskylt liksom. Och tar vi bara väck bilden och ser på texten, så är det en text som vi inte kanske förstår överhuvudtaget, förutom den här lilla förklaringen, texten under. Men just rubrikdelen tappar helt sitt sammanhang. Men tillsammans med de här två får vi en tolkning. Vi läser de här ihop som att, ja, om jag pratar i mobiltelefon när jag kör bil, så är risken stor att jag hamnar på en sån här parkeringsplats helt enkelt, där jag har blivit handikappad genom att någon form av bilolycka till exempel. Mediet då, det är var vi ser bilden. Som i det här fallet på den här exempelbilden så ser ni hur de har levt, eller hur de har skapat en kreativ bild för att uppmärksamma en föreställning, Romeo och Julia. De har använt två sådana här reklamskyltar och helt enkelt låtit det spela med i upplevelsen av bilden. Det här mellanrummet mellan de här två händerna som finns där redan från början. Likadant kan man se i uppslag i tidningar att man leker med formatet, det vill säga tidningsformatet. Och att det påverkar vår upplevelse. Man kan ha en sak på ena sidan på uppslaget och en annan sak på den andra sidan uppslaget. Och tillsammans då så skapar de en tolkning av vad vi ser. Likadant på internet kan man också se liknande saker på olika hemsidor och så vidare. Men då är det mediet som är med och spelar roll för hur vi upplever bilden. Tid är också någonting som finns i den yttre kontexten som påverkar hur vi upplever en bild. En bild som är tagen för 50 år sedan kan tolkas på ett visst vis i den tiden och samtiden. Och på ett annat vis i den samtid vi lever nu. Det är alltså samhällets olika gängse uppfattningar som påverkar hur vi ser en bild. Till exempel den här bilden då, som är hämtad från en reklamkampanj på 70-talet, om jag inte minns fel. Som handlar om att man ska uppmuntra sina barn att spela instrument och ta pianolektion i det här fallet. Den här bilden kan i den kontext och samhälleliga kontext vi lever i idag absolut användas i något helt annat sammanhang. Till exempel där det handlar om vuxna som förgriper sig på barn. Skulle man absolut kunna tänka sig att den här bilden skulle helt klart kunna figurera i. Och det är helt enkelt samhället runt omkring som har skapat den här möjligheten för bilden. Då vi blir medvetna om fler saker som pågår runt omkring oss.
Tolkning då? Ja. Hur ska man kunna förstå tolkningsbegreppet? Vad är det som påverkar då hur vi ser en bild? Jag har varit inne på flera olika saker. Där till exempel bildens sammanhang spelar roll. Där bilden, mediet där bilden finns spelar roll. Och den personliga faktorn då som i allra högsta grad påverkar hur vi läser en bild kan brytas ner i tre delar och ha tre olika benämningar. Här ser ni en bild på en stol. Den här stolen kan vi alla vara överens om att det är en stol. Och jag tror vi är säkert alla överens om också att den är konstruerad i trä. Vi är överens om att den har ett ryggstöd, att den har en sits, att den har ben. Det är inga konstigheter. Och det här kallas för denotation. Denotation, det innebär det vi ser klart och tydligt i bilden. Och det handlar om, som jag sa, form till exempel. Eller färg, ljus, material kan det vara och så vidare. Saker och ting som vi i princip alla är överens om att det här är det vi ser i bilden. Konnotation däremot, det har en mera subjektiv inriktning eller innebörd rättare sagt. Det innebär att vi tolkar bilden. Och tolkning, det gör vi baserat på flera olika faktorer. När vi tolkar en bild så väger vi in exempelvis var vi kommer ifrån, vilken kultur, vilket land. Vi väger in saker och ting som vi fått lära oss i vår familj till exempel. Vi väger in saker och ting som vi lär oss med våra kompisar och så vidare. Det vill säga, vi tolkar bilden subjektivt oftast. Men det finns också grader av gemensamma faktorer. Till exempel färg är en sån sak som i vissa länder och vissa kulturer betyder en. Kan en viss färg betyda en sak och i en annan färg kan det betyda en annan. Till exempel i Sverige så bär vi svart oftast på begravningar. Men i Kina, om jag inte missminner mig, så är det vit färg som man ska ha på begravningar. Så det är en tolkningsfråga helt enkelt. Vilken färg som passar bäst i vilken kultur så att säga. Och samma sak är det med bilder då. Vi ser en bild och så tolkar vi den här bilden. Vi kanske ser att ja, det här, vissa av oss kanske har en uppfattning om att den här bilden, ja, det, eller den här stolen, det är en sån stol som man köper på Jysk till exempel. Och det är en sån där stol som man normalt sett kanske har i ett kök och så vidare. Medan en annan grupp människor kanske skulle tänka att nej, men den här stolen, det är en sån här, vad ska man säga, en stol man ska ha i verkstaden för att typ skita ner, eller vad vet jag. Ni förstår vad jag menar, liksom. Att olika olika bilder kan tolkas olika beroende på vilken kontext man kommer ifrån, helt enkelt. Återigen, begreppet kontext är viktigt. Den tredje kategorin är då den rent privata associationen, det vill säga det som vi individuellt kommer ifrån. Den individuella kontexten. Jag kanske ser den här stolen och så påminner den mig om stolar som min farmor hade i sitt kök till exempel. Det är ju bara jag och kanske de närmsta med mig som har den associationen och får den upplevelsen. Det kan likväl vara så att, vad vet jag, den här miljön där stolen figurerar i påminner mig om någonting. Kanske om någon plats som jag har varit och så vidare. Och då är det den privata associationen som spelar roll. Det vill säga att man kan inte dra några slutsatser om att någon annan skulle kunna tolka detta på samma vis. Så denotationen är det som vi oftast gemensamt är överens om att det här är det vi ser. Konnotationen, det är tolkningen som påverkas av flera olika faktorer. Men den kan absolut vara gruppvis. Och den privata associationen, det är den individuella associationen, det vill säga den individuella tolkningen där du själv
har en upplevelse eller någonting som du förknippar bilden med.